Jag heter Lo och jag spelar Ulrika i En helt vanlig familj. Mitt namn är Alex och jag spelar Stella Sandell. Hej, jag heter Björn och jag spelar Adam i serien En helt vanlig familj på Netflix. Till att börja med, när jag fick rollen, började jag med att skriva dagbok som Stella. Sen pratade jag skånska på heltid med familj och vänner, läkare, psykolog på hemmafester. Jag pratade skånska hela tiden. Jag försökte också lägga mig lite ljusare och prata lite mer så att jag blir mindre konfrontativ än vad man är om jag pratar mer så här. Jag gick till juridiken och försökte förstå hur ord kan förvrängas och användas till ens egen fördel. Man kanske inte förstår henne från början, men hon driver hela tiden det här juridiska spåret och det verkar ju som att det faktiskt fungerar i det här samhället vi lever i. Han har sin gudstro, han har sin inställning till livet och vad det är som är viktigt för honom. Och när han försöker göra rätt mot Stella så ger han upp hela sin gudstro och sin existentiella inriktning i livet bara för att rädda sitt barn. Hon framstår som otroligt självsäker och hon rör sig i det sociala rummet med en sån elegans och sån charm. Hon är så snabbtänkt och vass och det är en traumarespons. Vi hade en fantastisk regissör, Per Hanefjord, som är väldigt kärleksfull i sin regi. Som är väldigt mån om att man mår bra på plats. För det är ändå ett arbete där man ger sig hän i någonting i 3-4 månader som är ganska krävande. Den här scenen när jag låg på sjukhuset och släpper liksom allting, när jag inte längre har någon fasad. Den var ju då lite känslig att spela in för mig. Och då var det så skönt att jag kände att jag hade tillit. Och sen den natten efter det så drömde jag att Per gick och bar mig i en babybjörn. Det var väldigt överväldigande. Det var mycket att smälta. Det är ett väldigt tungt manus. Det berör väldigt mycket. Jag skulle bli glad om ni tittade på En helt vanlig familj på Netflix. Nu finns En helt vanlig familj att se. Den streamas på Netflix nu.